Igår så träffade jag Daniel Alfredson, regissören, här i studion. Och i hans nya thriller så är det en ganska osannolik trio som drar ut på jakt efter en man som alla verkar frukta. Hey, got you a beer? I know you. I'm your new parole officer. The fuck you are. What do you want? Looking for Blackway. Blackway? Yeah. Who's Blackway? Well, he's been kind of messing with that young lady over there, you know, giving her trouble, and I thought perhaps you could help me find him, you know? You really think this old fuck and his boyfriend are gonna be able to help you, sweetheart? Don't call me! Hey, Nate, lighten the fuck up. We're just having a friendly talk here. What's the matter with you? You know, my advice to you, sweetie, is do whatever you can. You know, for Blackway. You know what I mean? You know, maybe get on your knees, huh? Appeal to his better nature. You say that again, you're gonna need a doctor. Oh, I'm gonna need a doctor. Ja, man får riktigt ont i huvudet av det där. Ja, det gör ont. Mm. Välkommen hit, Daniel Alfredson, filmregissör. Tack så mycket. Vad handlar den här filmen om för dig? Ja, det här är ju en klassisk, nästan cowboyrulle kan jag säga. En hämndhistoria om en kvinna som är utsatt för oförrätter som tar hjälp från en lite oväntad hjälp för att reda ut sina problem. Så att jag skulle säga att det är en klassisk sån saga. Ja, mm. Nästan alltid när det är amerikanska filmer som utspelar sig i småhålor och barrträd runt omkring så kommer Twin Peaks-referensen upp. Ja, det kan man säga. Jag tänker mycket på gamla västernrullar. Jag tänker på såna här Pale Rider med Clint Eastwood och såna här liksom lite långt bort från liksom civilisationen-historier. Ja, men det är ju ett laglöst land att skildras. Ja. Vad är det för plats? Det är en plats i en nordstat långt bort från stora städer. Och där tiden har lite grann stått still. De som har haft ambitioner har flyttat därifrån. Och sen är det de som har blivit kvar på något sätt. Och sen är det då den här Blackway då som styr och ställer med det som är kvar i det här lilla samhället och det som är runt omkring. Mm. Och han är ju då i den här filmen nästan en sån här Kaiser Soze-liknande person. Då alla pratar om honom, men det tar ganska lång tid innan man ens... Ja, han är ungefär som hajen i Jaws lite grann. Sådär. Alltså, man pratar om honom, men det dröjer innan man riktigt får fokus på honom, hur han ser ut och hur han är. Ja. Ja. Hur jobbade du med det för att man liksom inte skulle bli besviken då när han väl kliver ut? Ja, vi började med att vi rollsatte honom med Ray Liotta, vilket ju var en bra sak. Att när han väl dyker upp så sätter han ett avtryck. Så är han Ray Liotta. Så sätter han ett avtryck kan man säga. Så att det gjorde han bra tycker jag. Ja. Ja, sen så är det ju skrivet lite grann så. Och att alla vet vem den här personen är. Och alla säger att gå inte den vägen, gör inte det här liksom. Så då försöker man bygga upp det på något sätt. Den här inspelningen är gjord i ganska mycket i en liten by som heter Enderby. Ja, i British Columbia i Kanada. Ja. Just det. Och filmens producent kommer därifrån. Ja, det var ju en märklig, jag ska inte säga tillfällighet, men när han läste manuskriptet och intresserade sig för historien så insåg han ju att ja, men det här är ju... Där jag, han bor sedan många år tillbaka i Los Angeles, men man säger, men det här är ju faktiskt där jag kommer ifrån, man skulle kunna göra det. Och sen så åkte vi på en sån här platsletningstur man åker runt i och letar. Och då började vi lite grann i Kanada, för det finns såna här tax incentive system som man filmar där det är billigast att filma. Så där går det då att hitta
Och sen åkte vi norrut i British Columbia och sen sa jag, men det här börjar likna någonting. Och ungefär någonstans där så sa han att ja, men jag är ju faktiskt född där. Han sitter ute i fikarummet och ser ut som Agent Cooper också, lämpligt nog. Ja, det är bra. Men hur var det att filma där? Fick du säga så här, yes, I'm with the son of the... Nej, det var ju mer så alla i den här lilla byn så där, när man åkte förbi så ropade man, hi Rick, så där, vilket ju var roligt. Det tyckte jag. Ja. Ja. Det åkt mycket bil i den här filmen också. Det är mycket bilåkning, ja. Vi tittar på en scen. Mm. You don't have to go with us. You know that? Sure I do. Okay. What you do, you're gonna go all the way. There's no turning back. Are you ready for that? You mean kill him? Yeah, I guess so. Maybe. Well, if it's not me or Trudy, it'll be some other girl. Right? Right. Let's get on with it then. Okay. Det här är ju då supertrion. Alexander Ludwig som man känner igen från Vikings kanske. Ja, precis. Ja. Julia Stiles. Anthony Hopkins. Ja. Och ni har jobbat ihop förut. Ja, vi gjorde en film som heter Kidnapping Freddie Heineken för några år sedan. Och, så det är genom Tony Hopkins det här projektet landade hos mig då, kan man säga. Mm. För han har varit fascinerad av den här historien och den här boken. Så att, det bygger på en bok, ja, en bestseller, ja. Go With Me. Ja. Filmen från början också hette. Den hette så från början. Men vi diskuterade det egentligen från början. För Blackway är också en bra titel. Men den hette Go With Me under egentligen fram till typ nu i våras. Någonting sånt där. Så att, men så är det. Man håller på. Hur är Anthony Hopkins att jobba med? Nej, men han är en jätteduktig skådis faktiskt, kan jag säga. Bara så du vet. Men han är faktiskt väldigt rutinerad på ett bra sätt. Han är väldigt påläst. Han kan alltid det han ska säga. Och när vi diskuterar scener så är det oftast ganska långt innan, det kan vara flera veckor innan, så kommer han med en replik och frågar, borde man inte säga den si eller så. Så att jag tror att han pluggar nog ganska långt i förväg sina grejer. Så den här känslan man har av att han är så här supersmart, väldigt beläst, det är inte bara att man blandar ihop honom. Nej, han är väldigt beläst, han är supersmart och han är multibegåvad. Han komponerar musik och han målar tavlor och han... Ja, jag förstår inte hur han... Alltså han är ju snart 80 bast, han är 79 tror jag. Han jobbar ju jämt. Men kan du styra en sån person? Ja, det går. Det tycker jag går. Det går ganska bra. Han är ju oftast ganska, ganska bestämda åsikter om vad han tänker göra. Men han är också en smart person. Så att han kan också förstå när man säger att... Nej, men jag tycker vi gör så här istället. Eller jag har en idé som ser ut så här. Men jag menar, det gick bra. Så att det gick fint. Och dessutom så är du då inne i en sån här gigantisk Hollywood-maskin. Hur är skillnaden att göra film i Hollywood jämfört med i Sverige? Inte så himla stor skillnad för mig, tror jag. Det är det inte. Det är mycket fler människor. Och lite större apparat. De är lite... långsammare på att flytta på sig och sådär. Och tänka om är lite svårare för dem. De behöver vara väldigt välplanerade. Men å andra sidan så är jag ganska välplanerad. Så det är ganska bra, tycker jag. Man föreställer sig att konkurrensen är mördande. Ja, det är den såklart. Ja. Det är den såklart. Och att det är... Men om du menar själva filmarbetet så skulle jag säga att det påminner... mer om det vi gör här än inte påminner om det. Men det är lite större apparater. Din första film som kanske nådde en bredare publik var ju faktiskt med Tic Tac 1997. Ja. Den påminner ju på litet sätt om den här filmen också. Det finns en sån här täthet i tiden och rummet. Ja. Är det någonting som tilltalar dig, de här liksom kammarspelen? Alltså jag gillar ju skådespelarna. Det är ju det jag tycker är roligt. Och när de får lite... det här är ju kanske lite, har ju lite actionbitar och sånt där i sig. Det har ju
tic-tac också, men ganska lite. Det är ju trots allt om de här personerna det handlar. Och jag tror att när, även när man ser Blackway här, så har man kommit lite närmare de här karaktärerna genom, under den här filmens gång. Och det är väl det som jag tycker är spännande. Och sen så är det klart att det är en... Jag tycker ju det är roligt när det är spännande. Så jag gillar ju spännande filmer. Det tycker jag är kul. Ja. Du filmatiserade ju också de två sista delarna i Stig Larsson, ja. Millennium-trilogi. Ja. Är du sugen på att göra den nya boken till film också? Jag har faktiskt inte läst den, så att det tror jag inte faktiskt. Nej. Men se där, då kanske du har sommarläsningen planerad. Kanske det, ja. Tusen tack för att du kom hit. Tack för det. Daniel Alfredson. Mm.